Den här morgonen just nu skulle vi haft boxaren Frida Wallberg hos oss. Frida som igår skulle försvara sitt världsmästarbälte mot australiskan Diana Prasak. Det började bra för Frida men slutade i katastrof tyvärr. I den 8:e ronden så knockades Frida 2 gånger. Hon lades i framstupa sidoläge och fick syrgas och bars ut på bår och fördes till Karolinska sjukhuset här i Stockholm. Och vi har fått ett mejl från Fridas pojkvän Robert Stridsberg som berättar hur det står till med henne just nu. Han skriver att Frida Wallberg har i natt opererats för en hjärnblödning. Hon ligger i respirator just nu för att få hjälp med andningen då hon fortfarande ligger nedsövd. Ett uppvaknande för henne planeras under dagen om doktorerna tycker det är lämpligt. Annars kan det bli fortsatt sömn för hennes del tills det blir bättre. Hennes pappa och pojkvän då, Robert, är vid hennes sida vid sjukhuset Karolinska här i Stockholm. Ja, fruktansvärt tråkiga uppgifter det där. Vi har med oss Fridas manager nu, Vally Montano. Är du med oss, Vally? Ja, det är jag. God morgon och välkommen till Nyhetsmorgon lördag. Ja, det är ju fruktansvärt tråkigt det här som har inträffat. Hur tänker du just nu? Ja, mina tankar är hos Frida just nu och det som har hänt är såklart tragiskt för alla inblandade och inte minst för henne själv då. Mm. Det finns egentligen inte mycket mer att säga i detta. Det är bara att vänta och hoppas på att läget stabiliseras under dagen. Du var på matchen igår och satt vid ringside? Absolut. Ja. Hur uppfattade du det? För att här ser vi bilden när Frida bär sig iväg på bår här. För att enligt matchuppgifterna så gjorde hon väldigt bra ifrån sig nästan egentligen fram till sista ronden. Hon ledde ju matchen och förde den och så hände någonting, ja, i slutet. Ja, det stämmer. Hon öppnade ju bra. Men jag vet inte, det är svårt att kommentera det nu. Och mina egna tankar, jag vill inte komma med några negativa kritiker mot någon just nu, men jag tycker hon blev lite tröttare och tröttare ju mer matchen pågick och Prasak blev ju starkare ju mer matchen gick då, så jag vet inte. Kan det ha varit så att hon ledde matchen då, att man slappnar av lite grann när man vet att det är sista ronden och att man tror det ska ordna sig på något sätt? Kan det vara att man tänker så? Det var inte sista ronden, det var några ronder kvar. Ja, okej, ja. Nej, det tror jag inte. Jag menar, vi hade en tuff motstånd i förra matchen i Linköping och de boxade på ett helt annat sätt. Och som sagt, det är inte rätt läge att gå in och analysera matchen i sig, skadan har hänt. Mm. Det är så inom kampsport, knockouter kommer, men en sån här knockout ska inte vara av det här slaget som med det här utgångspunkten och resultatet som det blivit på henne. Det har jag väldigt, väldigt svårt att acceptera. Men du har ju följt Frida och ni har tränat mycket tillsammans och pratat mycket ihop. Och så har hon själv pratat någon gång om rädslan för risken att bli skadad och verkligen bli illa skadad? Nej, vi har aldrig pratat om det. Det går inte att diskutera med boxare om rädsla och eventuella skador. Alla är medvetna om det finns risker i alla sporter. Och det pratar vi inte om aldrig. Vally, vad tror du kommer hända nu? Jag hoppas ur hela mitt hjärta att hon återhämtar sig och kommer tillbaka till det normala livet. Tror du att man kan utesluta att hon kommer kunna boxas igen, eller? Jag hoppas att hon blir bra. Hon blir frisk. Mm. Det är inget annat är väsentligt just nu. Varken det här jag har propagerat mycket för fler ronder och det har egentligen ingenting att göra med ronderna, för detta hände i rond nummer 8 om inte jag minns fel. Och på GRS hände i rond nummer 6 att 2 minuter. Så det kan komma lika gärna i rond 1 som i rond 25 om det finns så många ronder. Mm. Men det har ingenting med det att göra. Men det här är ju inte alls intressant i nuläget. Hennes hälsa och familj är mycket viktigare än allt annat i världen just nu. Ja, Frida har ju en 6-årig dotter också. Vi håller verkligen tummarna för att Frida snabbt blir bättre. Vi kommer naturligtvis rapportera om något mer som dyker upp om vi får någon händelseutveckling i detta. Tack så mycket för att du var med, Vally Montano, som är Fridas manager alltså. Tack så mycket själva. Tack. Hoppas på det bästa. Ja, verkligen.